Hej allesammans, det är Hugo och jag ska göra en Let's Play på Epic Inventor. Hallå! Och jag ville på Skype. Spelar också Epic Inventor? Så ska vi se. Alltså jag har supermycket gröna rubiner alltså. Nu får jag min säck. Nu får jag min säck. Och han spelar också. Det är gröna rubiner bara i. Jag tänker bara rubiner i. Nej, jag vill inte. Man kan se vilken level man är. Aj. Vilken level man är på? Tusan. Så. Alltså jag är rätt mycket för jag har monster på level 10 för jag är på level 6. Hur kan du börja om? Dubbeljobb. Om ni hör lite typ ljud i bakgrunden så är det, vi håller på att bygga en altan. Så det är det som låter. Jag går där. Och det var min lillebror som fick bestämma vad den heter. Det är därför den heter Wackey. Jag tänkte inte att den skulle heta så. Wackey. Så nu har jag 5 många rubiner också. Här är röd, 6 gröna och 5 blå. Jag måste bara fixa det. Ni måste få se. Alltså jag kan inte pausa. Det är så för att jag gjorde det svart. Så nu måste jag fortsätta. Dennis du kommer dö. Det laggar lite i början. Man hugger bara små pyttesmå bitar. Man kan hugga skitstora träd bakom. Men nej. Vi ska hugga jättesmå träbitar. Den här ska vi bygga. Hugo visade att min robot var ond. Nej, han är inte ond. Jag såg att han var ond. Det är så på röda ögon när han attackerar. Dennis, han är inte ond. Det spelar ond om man går upp i level. Va? Vänta, jag sitter. Nej, det gör jag. Vi behöver lite mer taggar. Så, vi går fort. Så vi ska vara sån här. Jag måste. Vadå? Jag har tjejskor. Har du? Ja. Piggen är orange. Döda för dig. Ja, men jag är på level 1. Det hade varit röd. Men jag har 78 XP. Så vi säljer. Jag tror att det var röd. Ja. Alltså Pumpkin seed. Röd text. På level 1. Ska se hur man bygger en farm. Bonky. Nu är vi uppe i level. Och det här enorma dumma huvudet är i vägen. Hugo! Shit, han var ju på level 2. Jag tog bort det här, Hugo. Jag tog bort det där. Vänta.
Oh shit. Stumma barn. Zoom out. 6. Items. Jag har också en blommåken som där med tänder. Jo. Hugo, vad ska jag trycka? Ska jag trycka där, Hugo? Det skulle vara kul om de skulle skriva i kommentarerna vad de tycker. Eller hur? Ja, vad ni tycker. Vad tycker ni? Vad tycker ni? Precis, som min brorsa säger. Ja, vad är det här? Stumlar. Vad tycker ni? Nej, vänta, nej. Nej, nu sluta! Förlåt för det där. Du får inte röra det där. Så, nu ska min robot. Bra robot. Kom nu. Jag som bubblor. Va? Jag som jag som bubblor bara. Det är bara blubb, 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 blubb. Blubb, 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 blubb. Nej. Blubb, blubb, blubb. Kolla. Kom igen. Jag hade sånt där. Efter den så bara. Kan din robot slå? Ja, dit vill jag inte. Kan min robot slå också? Ja, det kan den delvis. Tänka sig. Hennes robot kan slåss. Ja. Ja, men nu ska vi upp igen. Eller i alla fall försöka komma upp igen. För jag orkar inte lyfta och joina. Eller... Jag orkar inte vara inne nu. Jo, men nu ska vi vara inne en stund, Dennis. Vänta bara en liten stund till. Jag ska bara göra en sak. Dennis, du får inte gå ut. Ja, men nu stänger vi av. Ja. Så. Okej, det var slut av den där videon. Tack, hej då.